Tjabba, nu är jag tillbaks. Ja. Alla dagar bara går, det bara liksom rullar på, fast ändå inte, för varje dag är så jäkla jobbig att kliva upp till eftersom det händer ingenting. Så jag har varit på som bara den, för IVF-kliniken har varit så himla långsam. Alltså IVF-kliniken är ju där jag ska ta ut mina könsceller. Och då måste det ju passa in med menstruationer och grejer, och jag fick ju de här breven som jag visade i förra videon, där jag skulle ta lite blodprover och sånt där. Och jag fixade ju det, fort som attan, inom 24 timmar hade jag tagit blodprover och skickat brev. Så jag tänker så här, hos mig sitter det ju inte fast, utan det sitter ju faktiskt fast hos dem. Så jag har varit på, jag har mejlat, jag har ringt, jag har sagt att hallå, nu behöver jag hjälp, jag vill få testo, låt mig bara ta ut, ut med dem! Ut med småbössingarna. Jag vill inte ha några ägg. Den jag vill in med dem i frysen. Så att jag kan få börja ta testo. Det behövs nu. Jag behöver lite glädje i livet. Jag känner verkligen det. Så att vara ett litet pain in the ass kan faktiskt vara lite bra, måste jag säga. För att nu har jag faktiskt fått mail. Efter att jag har bombarderat dem. Jag tänker att det får man göra. Då står det så här: hej Charlie, jag har skickat en kallelse till dig med av post, alltså brev. Jag kommer nog få brevet idag. Du är välkommen fredag den 16/3 klockan 10:00 till doktor Chupodopolam. Ja, jag behöver inte säga vad människan heter. Så om en månad, alltså idag är det 15 februari 2018, så att om en månad så ska jag dit. Och då står det så här: vid det här besöket så kommer det att göras ett vaginalt ultraljud samt samtal och information om kommande behandling. Du kommer även få träffa en barnmorska eller en sjuksköterska för att lära dig att ta sprutor. Hör av dig om någonting känns oklart. Varmt välkommen. Så jag måste ändå säga att det känns bra. Alltså jag vet, det är ju inte jättenice det man ska göra. Man ska slaska upp benen på ett litet bord eller vad det nu är, och så ska de kika. Jag vet inte riktigt om man kommer vara så himla bekväm i den situationen. Men jag tänker att de kommer vara väldigt kunniga på det de gör. Och de gör ju det där vardagligen. Så jag tänker att det kommer nog gå väldigt bra. Ja, förhoppningsvis får jag med mig Evelin, som jag kan typ hålla handen om man nu vill göra det. Men jag tänker att jag tror att jag behöver Evelin. Och då kikar man ju där då. Då kommer det vara det där, ja, där de kikar in, kollar hur det är. Och då ska jag sen ta sprutor liksom i magen, helt enkelt, subkutant i fettet. Och det är väl det de ska lära mig. Jag tror dock att jag kan det, eftersom jag läser sjuksköterska, och jag tror att jag kan det ganska bra faktiskt, måste jag säga. Men då ska man göra det för att liksom boosta kroppen med östrogen. Ja, ja, ja. Fy fan. Men det är väl det som är själva grejen, för att äggen ska bli så mogen som möjligt och så många som möjligt. Och sen så åker man in liksom under tiden man tar de här sprutorna då, och typ kika hur det ser ut, blir de mogna, blir det bra eller mm. Och sen så tar man ut det. Tar man nu det, de där små rackarna. Och sen efter det så är det faktiskt testo. Så det jag gjorde nu faktiskt, när jag fick det här meddelandet, det var att min läkare, som liksom är liksom navet i allting, som portionerar ut vart jag får komma, han sa att när du har tagit ut dina könsceller, då kan du mejla till mig. Och då tänkte jag att det är lika bra att skicka ett mejl för mycket än för lite. Så nu skickade jag faktiskt ett mejl till han också. Och sa att den 16/3 så kommer jag åka till IVF-kliniken. Där de ska kika och informera mig så att det kan börja ta sprutor. Östrogensprutor för att ta ut dem. Så det skulle vara jättesnällt om du kunde typ säga till endokrinologen hur det ligger till i mig. I mitt liv helt enkelt. Vart jag ligger i tidsfasen. Så förhoppningsvis så får jag svar, och han kanske kan vara lite bussig och höra av sig till endokrinologen, så att jag slipper vänta liksom efter att jag har tagit ut de här könscellerna och vänta däremellan. Alltså det är bara massa väntan. Men jag känner ändå att nu ser jag ljuset i tunneln någonstans. Nu är det något steg, nu är det kanske en avcheckad grej om en månad.
Så nu är det bara, alltså, försöka fylla dagarna med så mycket glädje som möjligt. Det finns ju hur mycket grejer som helst, det är plugg, vi kommer snart ha praktik på skolan. Jag har fina kompisar, jag har fina, fina familjer har jag inte, jag har en fin familj. Ja, jag tänker bara försöka se det positiva nu. För att hålla ut, för att kämpa, för att slita. För jag kommer så jävla nöjd den dagen då jag bara sliter klart. Så att det är det som händer. Så att, ja. Men jag kommer ju filma när det blir den 16:e i 3:e. Så hasta la vista så länge, så ses vi snart. IVF-besök.